Ja, den här är klart bättre. Frågan är hur stor. Yes! Yes, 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 yes! Ett lock! Hej på er! Idag har jag packat bilen med allt jag behöver för att ge mig ut i jakten på riktigt stor braxen. Det blir en lite längre tur den här gången, då det visserligen finns massor med braxen i många av mina hemmavatten. Men de riktigt stora saknas här. Eller så är de för svåra att hitta. Ja, i alla fall har jag inte lyckats än. Men häng med nu, så drar vi. Så där, då är jag på plats. Grejerna upptacklade och allt förberett. Då börjar jag med att mäska upp metplatsen. Det är lite för långt för att kasta bollar, så jag kör med en mäskfeeder. Så ser det ut. En redig mäskfeeder. Rymmer en liten mäskboll. Packad med pellets och majs. Och så min powergum-rigg förstås. Perfekt. Stor braxen finns förstås i de flesta vatten. Men det brukar vara lättare att hitta dem i vatten som är eller har varit utsatta för någon form av yttre påverkan eller särskilda omständigheter. Det kan vara vatten där braxen av någon anledning inte lyckas reproducera sig, till exempel försurade vatten eller vatten med dåliga lekområden. Eller vatten som ligger långt norrut där de kalla vintrarna tar kål på ynglen. Det kan också vara vatten med väldigt god tillgång till mat, till exempel där det finns fiskodling eller mindre vatten där det mäskas väldigt mycket. Om man har hittat ett vatten där det finns storbraxen då, hur går man tillväga? Jo, om det är ett mindre vatten där det mäskas och fiskas frekvent, som till exempel Rögle dammar eller något karpvatten, då brukar det vara lättare att komma till tals med storbraxarna. Enklast är då att skaffa sig tips från de som brukar fiska där. Men om det är större och mer ofiskade vatten så är min erfarenhet att det är några saker man behöver tänka på. Först och främst, var ska man sätta sig då? Jo, om du har koll på någon fiskeplats som det brukar ta storbrax från, börja där förstås. Annars är tipset att kolla djupkarta och hitta platser med djup på 5-8 meter, gärna utanför lekområden. Och när ska man fiska då? Ja, jag föredrar att fiska på försommaren innan lek. Då brukar braxen samla sig i större stim inför leken. Braxen kan nappa när som helst på dygnet, så testa dig fram. Ibland är det bäst på kvällen, ibland på morgonen eller till och med mitt i natten. Hur förbereder man sig? Ja, förmäska. Det lockar in fisk i området och vänjer dem vid mäsk och beten. Det finns de som tycker att man ska undvika det för att det lockar in alldeles för mycket småfisk som kan förpesta fiskepasset sen. Men det tycker jag att man i så fall löser genom att fiska med större beten eller på tider då småfisken inte är aktiv. Om man har relativt nära till vattnet, då rekommenderar jag att man gör ett par förmäskningar med ett par dagars mellanrum. Om man har längre till vattnet så då kan man ju se till att köra ett längre fiskepass istället. Till exempel 2 dagars. Där kan man börja med att förmäska rejält när man kommer fram. Vad man mäskar med spelar mindre roll. Billig grundmäsk eller hönsfoder eller liknande utblandat med något sötare än färdig mäskblandning. Så här. Det brukar vara helt fullt tillräckligt. Blanda i några burkar majs och gärna pellets. Sen är det bara att göra bollar och kasta ut om det är möjligt. Annars har du tillgång till båt så kan du ro ut med bollarna.
Eller om det är så att du inte får ut det på något annat sätt, då är det en rejäl mäskfeeder som gäller. Vilken utrustning behöver man då? Ja, givetvis behöver man en skönstol och en spöhållare, hov och grejer att mäta och väga fisken med. Här har jag lagt linan runt linstoppen här. Så att jag vet att jag kommer på precis samma ställe. Lika långt ut varje gång. Och så har jag ett riktmärke på andra sidan. Så att jag inte sprider mäske för mycket. Ska se när vi kastar. Men för fisket i sig så behöver man ett kraftigt feederspö. Jag kör drygt 13 fots Drennan Big Feeder. En rulle fylld med 0,14 flätlina. Jag gillar Berkeley Fireline. Sen har jag en egentillverkad Powergum rigg. Och en likaså egentillverkad blyfri nätfeeder. Längst ner i änden så har jag knutit på en 60-70 cm tafs av 0,20 mm nylon. Och en krok i storlek 4. Kamazan Wide-Gape är min favorit. Vilka beten använder man då? Ja, jag kör ett knippe kompostmask. Eller ett gäng majskorn. Eller en räka. Det brukar sålla bort de mindre småfiskarna. Men har man fortfarande problem med småfisk så då är alternativen mini-boilies eller fodermajs. Om du vill veta hur man knyter min Powergum rigg eller hur man preppar fodermajs så har jag ett par andra videos. Det är bara att kolla på Fiska med Tony så hittar du dem. Så tar vi och byter feeder. Ta en sån här. Hemmagjord cage feeder med järn i botten. Miljövänligt. Ingen bly. Så. Där klippte det i något större. Se vad det här är. Lite oförberett.
Braxen. Inte den storlek som vi hade hoppats på. Men det är tidigt på kvällen fortfarande. Ett och 7, 1 och 8 kanske. Men då finns de här. Nej. Bommeli. Ja, vi verkar ha fått in de små braxarna. Små, men ja. Lite mindre. Förhoppningen är minst dubbelt så stora. Vi får se vad som händer. Fin färg. Kanske. Ja, 1 och 6, 1 och 7. Drygt. Snålar vi på majskorna lite. Här ser man mest kvar. Får inte trycka så hårt nästa gång. Viktigt att med så här mycket brax på platsen så är det bra att de får den mäsk de ska ha. Se om ni ser bra, kanske ska göra så här istället. Det är en lite bättre vinkel. Oj. Den klippte direkt. Det här känns lite större faktiskt. Min Powergum rigg gör lite nytta.
Nyckarna blir lite mjukare. Kroken dras inte loss. Ingen jätte, men här. Ja, men nu kan vi börja snacka brax. Så. Jag vet inte. Ett par kilo kanske. Who knows? Mört inne. Har braxarna dragit. Där blir det en brax. Liten. Nu får vi ta till det stora grova artilleriet. Mask. 4 krok. 3 maskar. Ett stort majskorn. Som stopp. Det ser gott ut. Ja. Det här känns bra lite. Men jag gillar masken. Ha. Ja, nappar de inte får man ta dem på tvären. Den är snarad. Den är alltså runt. Ja, förklara den dess. Förklara det som kan. Alltså. Den som kan det. Ja. Jag sprider kasten lite grann sidledes för att det är stora stimbrax jag väntar in så att de går inte på 1 gånger 1 meter. Där kom den. Inget monster, men det är ungefär samma storlek igen. Men det är helt okej. Bra uppvärmning. Får vi hoppas. Oj. Ska vi se. Brax. Oj. Känns tung. Lite tyngre än de andra. Men man har blivit lurad för.
2 kilos. Nu tror jag de är inne. Men fortfarande inte den storlek vi vill ha. Så vi får se. Här var riktigt lite. Vad fan hände? Kom det in någon gädda på platsen eller något? Nu är det knappt ett napp. Ingenting. Tror jag vi har lite bättre. Lite bättre. 3 kilos. Kanske. 2,7 kanske. Så där ja. Nu är det nog riktigt fint på. Men. Nej. Pappa. Men. Skam den som ger sig. Och nu har vi en som känns tyngre här i alla fall. Trögt ett tag. Nästan som man får resa sig. Ja, den här är klart bättre. Frågan är hur stor. Yes. Ett lock. Vi får se. Ska väga. Så. 65,5. 40,73. Nice.
Yes! Härligt med en riktigt fin braxe. Den satt skönt. Och det var inte slut här. 3 rejäla dasslock till fick syna hoven. Men tyvärr var det för mörkt för ett vettigt filmande. Så ni får hålla till godo med en liten kavalkad av det jag fick ihop. Det blev ett lock till slut. Härlig fisk. Ja, jag fortsätter fisket och får några halvstora braxar, men har inget flyt med de största. Shit, släppte. Men vad i helvete håller de på med? Ja. Det blev en bra tur till slut. Men tyvärr så nappar de största mitt i natten. Och ljuset räckte inte till. 6 stycken över 3 kilo. Med topp 5025. Det är inte illa det. Så gör man. Nej,